Vi får ofta frågan om det är etiskt försvarbart att sälja mat som inte går att sälja i vanliga butiker till en kundkrets som är mer ekonomiskt utsatt i våran butik då. Där vill jag vara väldigt tydlig och säga att vi kommer följa Livsmedelsverkets riktlinjer för vad man får sälja till kund. Och att sälja varor som har passerat bäst föredatum, det är inget problem eftersom de är fullt ätbara. Det handlar bara om att den som har skapat varan eller produkten inte efter bäst föredatum kan garantera kanske 100% dess färg eller krispighet eller någonting sånt. Vi ansvarar för att sälja ätbar mat, att det inte är något fel på varan. Det kommer vi alltid göra i butiken. Och vi kommer följa de regler om obruten kylkedja och hantering av mat som finns. Det kommer vi göra. Och skulle det, vilket det kan göra i vilken butik som helst, vara en vara som det är fel på, så har man en bytesrätt då också. Vi kommer också arbeta med hela den rörelse som nu finns inom miljörörelsen av att vi faktiskt i högre grad som människor ska använda våra lukt- och smaksinne för att ta reda på om en produkt är tjänlig eller inte. Det är mera etiskt fel att kasta ätbar mat än att se till att den hamnar i magen på vem som helst, oavsett vem det är.